Hallå som har Swedish Gaming här och ni är varmt välkomna till den här speciella videon som jag gör idag. Och det är då, jag tror ni heter typ slutet av FIFA 14 eller sånt här liknande. Och det är för att det är på väg mot sitt slut med FIFA 14. Och då tänkte jag göra så här. Jag tänker visa min karriär, den bästa karriär jag har gjort på i mitt liv. Och ni, de gamla prenumeranterna, eller de som är väldigt gamla eller vad man säger, de som var med sedan väldigt, väldigt lång tid tillbaka. Lång tid tillbaka kan man inte säga. Men ni, när vi har ungefär 20 prenumeranter, så ni vet ju att jag gjorde ett Malmö FF karriärläge. Och många har säkert sett av det också. Och jag fortsätter spela på det karriärläget. Och nu är vi egentligen här 2017. Och jag kör på det liksom då och då. Nej, det här är väldigt intressant, för truppen har förändrats helt och hållet. Jag gick till Champions League det året efter vi vann serien. Ni kommer ihåg det säkert. Så här är mitt lag då. Jag har Marcus Sandberg i målet, men här har vi istället Langerak för att han är skadad. Så där har vi han egentligen. Sen har vi Mikko Albornoz på högerback, 76 overall. Gått upp mycket, mycket. Pontus Jansson, mittback, 77 overall. Sen, jag sålde Elander till Chelsea, de vill ha honom. Sen har vi Blind här. Och Blind har på vänsterback egentligen, men nu har jag Ricardinho där eftersom att Amartey är skadad, så att han är overall 77, så han ska egentligen spela mittback och Blind på vänsterback. Men så här kör jag nu i alla fall. Sen på vänsterbacken har vi då Ricardinho, och jag har berättat varför inte, så vi fortsätter. Höger mitt, Arnautovic. En bra spelare, en höger ytter tycker jag. Österrike är han från, en mycket bra spelare. Sen har vi Machlango och Maniatis där. Sen så brukar jag köra med Tan där istället också för att komplettera de spelarna. Men istället så är det så att Esvein är skadad och han är vänsterytter. Och han är over 77 och han brukar spela där egentligen. Så Tan brukar sitta på bänken. Och Maniatis är en riktigt bra spelare faktiskt. I Grekland är han från. Ska vi se här. Mycket bra spelare faktiskt. Och Machlango har ju grymma stats. Vi bara ser på dem. Shit, pommes frites säger jag bara. Sen så har vi anfallet här. Zlatan Ibrahimovic. När jag köpte honom för 2 år sedan tror jag det var, så hade han overall 79 ungefär. Och nu har han gått ner till 75. Så han går ju bara neråt. Jag tror han är gammal nu, 35 år. Så att det är inte så konstigt. Sen har vi Yaya Sanogo. En mycket bra spelare. Mycket bra, mycket, mycket bra spelare. Jag köpte han till den här säsongen faktiskt. 24 år är han. Så ja, från Arsenal köpte jag han. Fick betala ungefär 10 miljoner tror jag. Och det är lite intressant. Jag har haft ungefär, i den här säsongen hade jag 32 miljoner i budget, euro då. Så att det är ju ganska mycket pengar. Och det är inte så konstigt, jag spelade Champions League. Jag spelade Champions League, jag kom till kvartsfinal ett år. Och sen så ett år åkte jag ut och jag kom tre i gruppen. Och då kom jag till då ju Euroleague. Och där så kom jag till final, men jag förlorade mot och var det Spurs i finalen. Så det var riktigt surt. Men så det är riktigt nice lag tycker jag. Det har varit sjukt kul. Så bara för att skojs skull så ska jag simulera en match här då. I Champions League, det är öppningsmatchen då. Där vi möter Marseille. Jag ska se. Ja, de är lite trötta men skitsamma. Vi möter Syrianska nyss. Men vi simulerar här. Jag tänker inte spela match för jag orkar liksom inte det. Och nej, jag tror inte det är kul för er att kolla på en match heller. Så vi får se. Malmö FF mot Marseille. Vi simulerar här. Vi kör på en sån här långsam simulering. Aj, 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 de är 1-0. Helsikes också. Det var inte bra. Ibrahimovic gör 1-1. Härligt, härligt, härligt. 1-1. Det är ett bra resultat ändå. Vi har en svår grupp. Vi har ju Roma och Spurs i gruppen. Så det är svår grupp. Ja, de får rött kort. Vad kan detta leda till? Kom igen nu. Nej! Tan! Yes, Tan gör 2-2. Nej, inte blindskålad. Oh my god. Det är det 2-2 matchen. Ni ser, det är skitskoj nu när jag har ett bra lag med Malmö FF. Skitskoj att spela nu alltså. Det är... Och vi har vunnit serien, jag tror det är 4-5 år i rad nu. Så det är sjukt. Det är sjukt alltså. Det är... Ja, det är inget som slår rätt eller vad man säger. Det är riktigt nice. Nu har jag problem med backlinjen faktiskt. Mycket problem med backlinjen. Jag kan simulera mot HBK också, men sen så kommer jag avsluta den här videon. För att... Det är inget, jag kan inte simulera liksom en hel säsong här. Det tar alldeles för lång tid. Så vi ska se här då. Blind sträckt lårmuskel. Aj, aj. Ja, det enda jag har kvar nu det är Sudic. Som jag faktiskt har haft kvar
hela tiden. Och där har vi en spelare som jag köpte för att utöka truppen ett år där jag hade väldigt tunn trupp. Så att så är det. Vi kan se mer mot HBK också här, så får vi se hur det går. Vi kör med Zlatan och Sanogo. Om vi inte vinner med mer än 5 mål här så fattar jag inte vad vi gör egentligen. Kom igen nu då. Det är ju 2017, alltså det är riktigt nice. Vi ser hur deras trupp har förändrats. Inte jättemycket faktiskt. 1-0-10 känns mycket bra. Ricardinho skadad. Skadad hela tiden. Sanogo 2-0. Ska vi se om vi kan... Tern 3-0. De har Hammar. Jag har sålt Hammar dit. Okej. Okay. Nice. 3-0. Ja, men det är 4-0. 4-0 Simon Tern. Var det hattrick av Simon Tern? Ja, det var det. Riktigt jävla gött alltså. 4-0. Ni ser. Det är så här allsvenskan går. Ni ser vad tabellen är. Allsvenskan. Jag tror jag har spelat oavgjort någon match. Ja, det har jag fan. Men ja. Det känns ändå jävligt bra. Det är riktigt kul att spela och simulera den här säsongen helt enkelt. Men innan jag avslutar den här videon så tänker jag snacka lite om mina tankar inför fortsättningen. Inför den nya YouTube-säsongen som jag kallar det. Då ska jag lägga fram mig kontrollerna så jag koncentrerar mig på det så jag inte fortsätter spela. Jag tänker först och främst snacka om NHL 15. Där jag faktiskt hade tänkt en rolig idé som jag känner själv som kommer bli kul också. Det är att jag kör en hel säsong med ett NHL-lag på karriärläge. Att jag liksom kör alla matcher. Det blir 82 episoder i grundserien. Och sen så kommer det att bli ungefär plus slutspelet då. Så det blir ju upp mot 100 episoder, vilket är jävligt nice faktiskt. Det hade varit riktigt nice att göra en sån serie. För då kommer den serien hålla på från när NHL kommer ut till typ vad blir det? Tills det kan bli hur länge som helst. Men se högst till februari typ, skulle jag kunna tänka mig nästa år då. Inte längre än det. Men det hade varit riktigt nice. För då spelar jag in jättemånga matcher i rad. Och sen bara lägger jag upp dem. Och då kör jag livecom då. Så att det blir lättare för mig att klippa de videorna. Det hade varit en idé. Men jag har sett också att ni tycker om NHL 15 Ultimate Team. Så jag vet inte. Jag är mer sugen på karriärläge. Men sen så kan jag lägga. Så kan jag göra några pack openings lite då och då liksom. På NHL. Hutt. Men sådana här random videos då. Men jag vill faktiskt köra karriärläge. Det känns riktigt nice. BGM heter det då. Så att om ni tycker den idén är bra så skriv det i kommentarerna. Om ni hellre vill se mycket, mycket mer av Hutt så skriv det också i kommentarerna. Om ni vill se båda också får ni också skriva det. Och hur jag ska göra då. För egentligen har jag inte plats för så många serier. FIFA 15 karriärläge då. Absolut, det där kommer det bli. Ingen snack om saker. Och då kommer jag snart göra en straw pool. Där alla Premier League-lag kommer att vara med. Och så kommer ni för att välja vilket ni vill se. För jag vill vara Premier League. För där kommer alla arenor vara med. Och det känns så jävla underbart. Åh, vad taggad jag blev nu när jag sa allt det där. Så, ha det gött. Glöm inte att skriva kommentarer om vad ni tycker om den här videon. Och vad ni tycker om de grejerna jag snackar om alldeles nyss. Så ni får det gött. Hej då! Yeah!